Ja, välkomna tillbaka återigen. Där fick ni precis se ett gyckel. Och för er som inte vet det så är ett gyckel när man tar en välkänd låt och sen skriver om texten lite för att det ska passa in på studentlivet. Och det kan ju handla om allt från tentaplugg till fika eller vad det nu kan tänkas vara. Men då går vi vidare till nästa föreläsare. Och det är Elina Rönnberg som jag har bredvid mig. Elina är universitetslektor i optimeringslära. Och även under hennes föreläsning så kan ni ställa frågor på menti.com. 23 14 180 är koden. Men då lämnar jag över ordet till Elina. Varsågod. Tack så mycket. Och det här inslaget kommer från Matteinstitutionen och handlar om hur matematik kan användas för att fatta beslut. Och jag som presenterar heter Elina och jag har tänkt att vi börjar med ett fika-exempel. Så det här handlar om att en lärare och 2 elever ska dela på en chokladboll och vi ska räkna ut hur mycket som var och en av dem ska få. Och det har varit ganska mycket diskussioner om den här chokladbollen. Hur mycket ska var och en av dem få? Och en sak de har kommit överens om är att hela chokladbollen ska ätas upp. När de är färdiga så ska det inte finnas någonting kvar. Julia och Filip, de har kommit överens om att de ska ha lika mycket var. Oavsett hur vi delar på den här chokladbollen så ska de ha lika mycket. Däremot har det inte gått så bra för Julia i diskussionen med sin lärare här. För hon ska högst få hälften så mycket som läraren. Och efter mycket diskussioner så har Filip kommit fram till att han ska få minst 1/3 så mycket som läraren. Och då är frågan, nu när de har kommit överens om de här reglerna, hur stor bit ska var och en få? Och då skulle vi kunna göra så nu att vi tar en liten paus, ni sitter och klurar, funderar på att pussla ihop siffrorna och få fram en bra lösning. Så här mycket ska de få äta. Men det jag tänkte visa nu då är, hur kan vi använda matematik för att svara på den här frågan? Och för att göra det så behöver vi fundera över vilket beslut är det vi ska fatta. Och i det här fallet handlar det ju om den andel av chokladbollen som varje person ska få. Och då börjar man med att definiera någonting som heter variabler. Det är de som hänger ihop med besluten. Och i det här fallet så handlar det om, och vi väljer att uttrycka det i procent i det här fallet. Hur många procent av chokladbollen ska läraren, Julia och Filip ha? Så varje sånt här beslut blir en variabel, typiskt som man använder i en ekvation. Och det vi har enats om det kommer jag i det här sammanhanget kalla för bivillkor. Och bivillkoren blir då att om hela chokladbollen ska ätas så behöver de här procenten summera till 100%. Lägger vi ihop alla deras delar så ska det bli hela chokladbollen. Det andra villkoret är att Julia och Filip ska ha lika mycket. Och då behöver ju värdet på deras variabel vara precis samma. Då har de fått lika mycket. Det här med att Julia ska få högst hälften så mycket som läraren kan vi uttrycka som att 2 gånger hur mycket Julia får ska vara mindre än eller lika med så mycket som läraren får. Så då har vi en olikhet här som beskriver den relationen. Och Filip ska få minst 1/3 så mycket som läraren. Och då kan vi uttrycka det i form av att 3 gånger så mycket som han får ska vara större än eller lika med det som läraren får. Sen så finns det också ett underförstått krav i det här som de kanske inte tänkte på när de pratade om det men som vi behöver ha med för att matematiken ska stämma. Och det är att deras procentandel måste vara positiv. Så vi kan inte låta någon få minus några procent här utan allt måste vara positivt. Så utifrån det här, nu har vi beskrivit det som vi först hade i ord, har vi beskrivit i form av ekvationer. Och jag tänker att vi ska också illustrera det här grafiskt. Så vi ritar upp här nu i 3 dimensioner, en axel för vardera person. Och så ska vi rita upp de här olika bivillkoren och illustrera hur det här problemet ser ut. Och när vi ritar upp bivillkoren, om vi tar det här första kravet som säger att det ska summera till 100% och allas andelar måste vara positiva, då får vi ett plan här som vi ska vara i, som motsvaras av den här lila triangeln. Lägger vi till kravet att Julia och Filip ska ha lika mycket, då kommer vi vara fortfarande i det här planet, men längs med den här linjen som jag ritade på mitten nu. Där är alla sådana lösningar. Och tar vi villkoret att Julia får maximalt hälften så mycket som läraren, då behöver vi vara i halvrummet som är ovanför
det senaste strecket jag ritade ut, 3:an här. Och om vi ska låta Filip få minst 1/3 av det som läraren får så behöver vi vara i halvplanet som är nedanför den sista linjen jag ritade som markerades med en 4. Och tar vi alla de här kraven tillsammans så blir det ett litet linjesegment här som är markerar i blått som är de tillåtna lösningarna till det här problemet. Så här kan vi utläsa då vad som skulle vara möjliga förslag. Och då kan man fråga sig också, nu har vi alla kraven, men vi kan ju också tänka att vi har en målsättning med den modell vi har gjort. Och det brukar man i de här sammanhangen kalla för målfunktion. Alltså vilka lösningar vill vi ha? Vad tycker vi är en bra lösning om det finns flera att välja på? Och ett alternativ är ju att den här läraren som är lite sniken, han vill fortfarande ha så mycket som möjligt. Och då skulle vi, om vi tar av de tillåtna lösningarna här och går åt extremen där han får så mycket som möjligt, så kommer han att få 60%, Julia får 20% och Filip får 20%. Så det är ett möjligt svar på den här frågeställningen. Men vi kan ju också tänka oss att vi har en annan inställning, att vi vill att det ska bli så rättvist som möjligt trots de här kraven vi hade. Och vill vi ha det så rättvist som möjligt, då hamnar vi i den andra extremen där den minsta biten är så stor som möjligt. Och i det fallet så får läraren 50% och Julia och Filip får 25% var. Så då håller man ju liksom nivån här på den som får så lite som möjligt får så mycket som möjligt. Den som får minst får så mycket som möjligt. Så i det här fallet då så fick vi förslag på 2 beslut. Och det är ju inte självklart utifrån den diskussionen de hade innan vi tog beslutet vilken lösning vi skulle välja då i första hand. Så generellt, det som jag har beskrivit i det här exemplet är ju att vi tog en fråga som de hade och så gjorde vi matematik av den. Och tar man det här ett steg till när vi pratar om optimeringslära och optimeringsmetodik, så det vi gjorde nu, det var att göra först en matematisk modell. Och det är den vi har längst till vänster. Vi sätter upp ekvationer som beskriver vilka relationer som måste gälla mellan de beslut vi tar. Och sen har vi en målfunktion som styr oss mot en lösning som har den önskade egenskap vi vill ha. För att sen då kunna göra beräkningar, nu ritade vi upp det här grafiskt och jag hade på förhand kollat vad siffrorna blir och så. Men tar man ett mer storskaligt beslutsproblem så kommer man att behöva utveckla algoritmer för att lösa de här problemen. Och sen behöver man ha en bra dator för att beräkna vilken lösningen ska bli. Och det är när man har den här kedjan med de här 3 komponenterna som vi pratar om optimering då. Och om vi går in på de begreppen som jag har nämnt här med matematiska modeller och algoritmer så handlar när man pratar om en matematisk modell så handlar det om en exakt och kvantifierad beskrivning av problemet. Och med kvantifierad menar man att man kan sätta siffror på saker och ting. Man säger inte ja, vi ska dela på det här på ett bra sätt, för det är svårt att göra matematik av. Men som när vi pratade om chokladbollen så hade vi några regler i form av dubbelt så mycket, hälften så mycket och sådana saker då. Så man behöver kunna sätta siffror för att det ska kunna gå att göra matematik av det. Den matematiska modellen vi tittade på, den består ju av variablerna som vi pratade om, de besluten vi ska ta, bivillkoren, det är de restriktioner som finns på lösningen. Och målfunktionen är, åt vilket håll vill vi att det här ska gå? Om vi har flera lösningar att välja på, vilken är bäst? Så jag har ju använt det här ordet flera gånger nu. En lösning, det är alltså när variablerna har tilldelats värden. Vi vet att läraren får 50% och Filip och Julia får 25% var. Och en optimal lösning, när vi säger att något är optimalt i de här sammanhangen, då är det den bästa möjliga lösning med hänsyn till den målfunktionen som vi har. Men jag tänker att jag ska ta några fler exempel på optimeringsproblem som dyker upp på olika ställen i samhället. Någonting som jag tror att de allra flesta har använt idag, det är att man har använt en karttjänst på sin mobiltelefon för att få en vägbeskrivning. Man knappar in att ja, men idag vill jag åka till Liu, vilken väg ska jag ta? Och det som händer då i bakgrunden när man gör det, det är att man löser ett optimeringsproblem. För man måste ju välja den bästa vägen. Och när man då ska göra det så
typiskt så finns en representation i bakgrunden i form av en graf där man tänker då att de här olika noderna som finns, A, B, C, D och så vidare, de är korsningar där man kan välja en väg åt olika håll. Och sen så finns då det som förbinder de här olika korsningarna, det är bågar. Och de motsvarar ju olika vägsnuttar i det här fallet. Och hur långt varje sån här vägsnutt eller vägsegment är, det ges av den siffran som står där på bågen. Så översätter man då liksom en karta till en sån här graf så kan man räkna ut då vilken är den kortaste vägen att ta sig från A till F i det här fallet. Och det kallas att man löser ett billigaste vägproblem. Och det är en av de mest kända optimeringsproblemen. Och de är också trevliga på det sättet att den här typen av optimeringsproblem kan man lösa väldigt effektivt. Det går snabbt att räkna ut de här sakerna. Och det är därför vi också kan ha det i en app på telefonen. Hade det inte gått att räkna ut det här snabbt så hade vi inte kunnat ha det. Och jag tänker att jag vill ta ett liknande exempel som också har att göra med att man översätter sitt problem till en graf där man ska hitta en väg för någonting. Och det här exemplet då handlar det om att vi har en stor transportfirma med lastbilar som ska hämta upp och lämna paket till olika kunder. Och frågan då är vilka rutter ska de här åka? Vilken lastbil ska åka till vilken kund och hämta och lämna de här paketen? Och målsättningen här skulle ju exempelvis då kunna vara för att minimera den transportsträckan för att minska utsläppen till exempel. Och det som är intressant med det här problemet det är att det på något vis liknar det vi pratade om med den billigaste vägen. Vi ska ju hitta de kortaste och de bästa vägarna för de här lastbilarna. Men det här problemet är mycket, mycket, mycket mer beräkningskrävande än billigaste vägproblemet. Och här börjar det bli forskningsmässigt intressant. Hur räknar man på de här sakerna på ett effektivt sätt då? Men här behöver man ha läst mer matematik och mer optimeringslära för att förklara varför. Men man ska veta om i alla fall att det finns en skillnad mellan problem man kan lösa snabbt och enkelt och de som är betydligt tuffare då. Sen tog jag med ett helt annat exempel. Man skulle kunna tänka sig frågan, det är också ett beslut jag ska ta, vad ska jag äta till frukost? Och då kan man fundera på, men är det ett optimeringsproblem? Och då kan man ju tänka sig att om man är elitidrottare, då kanske man vill välja sin frukost med hänsyn till att man vill optimera sitt näringsintag. Man har en idé om hur mycket proteiner och kolhydrater och så man ska äta för att man ska kunna prestera bra inom sin idrott. Och det här är ett klassiskt optimeringsproblem som brukar dyka upp i många läroböcker som ett exempel, som ett ursprungligt optimeringsproblem. Där man då, besluten man ska ta är hur mycket av varje produkt ska jag äta för att få ett bra näringsintag. Men man kan ju också tänka sig, som för kanske de flesta, att man äter det man känner för till frukost. Det har ingenting med matematik att göra. Så det finns ju en gränsdragning här mellan att vissa saker är lämpliga att optimera och andra är det inte. Och vissa beslut ligger någonstans däremellan. Så slutsatsen jag skulle dra om det här problemet är att man kan se det här som ett optimeringsproblem om man vill. Det beror på vilket perspektiv man har. Pratar vi ännu mer generellt och funderar över men det här med optimering, kan det tillföra någonting till samhället? Och jag skulle säga att huvudpoängen är att vi kan använda det för att lösa problem som är svåra för en människa att överblicka. Och här kan man tänka sig sådana saker som lastbilsexemplet jag hade, att vi kan minska klimatpåverkan genom att planera våra transporter på ett smartare sätt. Det är ett stort område inom optimering. Jag har några kollegor som jobbar mer åt medicinhållet och tittar på hur man ska placera strålningskällor när man ska behandla cancertumörer för att man ska få så stor påverkan som möjligt på tumören för att få bort den, samtidigt som man försöker minimera biverkningar. För beroende på hur man placerar strålkällan så kommer den komma åt tumören olika bra och även påverka andra vävnader olika bra. Så där har vi ett helt annat exempel inom ett helt annat område då. Och ytterligare ett exempel som jag jobbar med just nu, det är planering av tågpersonal på SJ. Hur gör de för att se till att det alltid finns bemanning på sina tåg? Någon blir sjuk, någon behöver vara hemma med sina barn. Det händer saker som störningar i trafiken. Hur gör vi för att få allting att fungera? Men det här är bara några få exempel. Det finns många olika typer av optimeringsproblem.
Sen vill jag också komma in på en sak som är viktig i de här sammanhangen, och det är att det finns lite saker att se upp med. Tittar man på att man modellerar ett problem som vi gjorde, om vi tar chokladbollsexemplet igen, så kommer de beslut man tar aldrig att bli bättre än den modell man använder för sitt problem. Resultatet kan ju aldrig bli bättre än den här modellen man har gjort. Och de kommer ju heller aldrig att vara mer objektiva än människan som har skapat dem. Det är lätt att man tänker att om ett datorprogram säger ja, här ska du göra si och så är det något slags facit eller rätt svar. Och vi kan ju tänka oss här i chokladbollsexemplet att läraren, den har på förhand mutat mig när jag ska göra den här matematiska modellen och sagt att ja, men okej, jag går med på de här villkoren men se till att jag får mest, så mycket som möjligt. Och har jag då gått med på det och inte säger det till Julia och Filip, då kan ju jag påverka det beslut som tas på ett sätt som de kanske inte genomskådar för att jag har kontroll över den här modellen. Och visst, när det gäller en chokladboll kanske inte hela världen, men det finns ju betydligt allvarligare sammanhang där man kan tänka sig de här sakerna då. I många av de här sammanhangen också där man har beslutsstöd så tränar man dem där man använder stora mängder data för att göra modeller och fatta beslut. Och det här är sånt som jag hoppas, men det borde dyka upp ännu mer i debatten, är ju att om det finns en bias i en sån data, till exempel att den som har tagit besluten manuellt tidigare har gjort det med någon rasistisk grund, då kommer ju de modeller man tränar också att få den egenskapen. Så att data är ju inte heller alltid det liksom äkta svaret för hur någonting ska göras. För finns det knasigheter där så kommer de att leva vidare i data. Och det måste man också tänka på då. Så ett viktigt budskap här är att det här med automatiska beslutsstöd, det är en vardag tror jag för många idag. Och reflektera över vad som föreslås, för det här kommer komma mer och mer i samhället. Att man förstår att det finns modeller och data i bakgrunden här som påverkar besluten. Så, och vem är jag då och vad gör jag annat än att dela chokladbollar? Lite bakgrund. Inför den här presentationen så försökte jag tänka igenom men hur tänkte jag när jag gick på gymnasiet. Och det jag visste då, det var att jag tyckte att matte var kul, fysik var roligt, kemi var roligt. Och jag hade någon slags idé om att ja, men det jag ska läsa det är fysik, för jag vill förstå hur världen fungerar och jag vill förstå alltihopa. Och det jag kanske inte riktigt förstod då, men som jag förstått i efterhand, var att det jag egentligen gillade var att förstå, modellera och lösa problem. För det gör man mycket i fysik och kemi och så på gymnasiet också. Matematiken dyker upp i den här modelleringen egentligen. Men tankarna kring det här med fysik, det gjorde att jag valde att läsa till civilingenjör i teknisk fysik och elektroteknik här på LiU. Och jag tog också en magisterexamen i matematik. Och det jag insåg efter ett tag här var att ja, men det jag egentligen gillade var ju matematik och programmering. Fysik var kanske inte riktigt min grej på det sätt jag trodde. Men samtidigt inte det i hela världen, för när man väl börjar sin universitetsutbildning så ser man att det finns så mycket nya möjligheter och det finns inte ett exakt val som är rätt. Så att det löste sig bra i alla fall. Sen så fortsätter jag här på LiU och doktorera på matteinstitutionen och gått vidare liksom i den akademiska banan och blev docent och så vidare. Och tar man liksom jobbmässigt så huvudsakligen så har jag jobbat på LiU under ganska många år nu. Och det jag gör som universitetslektor det är att jag jobbar med undervisning av de som läser på våra civilingenjörsprogram och handleder examensarbeten och projektarbeten. Och handleder också doktorander när de gör sin forskarutbildning och kurserna som de läser. Och sen har jag förmånen att få jobba med många intressanta forskningsprojekt. Jag har jobbat en hel del de senaste åren med elektroniksystem i flygplan, inom telekommunikation, mycket med personalschemaläggning, längre tillbaka i tiden inom vård och just nu då inom järnväg. Och jag har ett par exjobbare nu som gör sitt examensarbete tillsammans med Boliden och planerar gruvbrytning, så att det spänner över väldigt olika områden. Jag har också jobbat lite utanför LiU med ett eget företag ett antal år tillbaka där vi använde optimering för personalschemaläggning. Och jag har också jobbat på Saab under ett antal år
som deltid med ansvar för ett forsknings- och utvecklingsteam där. Så jag har kombinerat lite det här akademiska med andra saker också då. Men det jag skulle säga att alltihopa bygger på och att jag har fått göra alla de här roliga sakerna har att göra med att jag läste en utbildning med en gedigen grund i matematik och hade mycket fokus på hur man matematiskt kan modellera och analysera problem och data, intresserad av programmering och design av algoritmer och beräkningsmetoder. Så det har varit liksom grunden för mig. Och som avslutning då så vill jag nämna några matematikrika utbildningar här vid LiU. Och då har vi dels matematikprogrammet som är ett kandidat- och masterprogram som har ett stort fokus på matematik och innehåller programmering. Och här är en stor valfrihet för den som vill utforska matematik då. I andra änden har vi teknisk fysik och elektroteknik som har väldigt mycket matematik men mer tekniska kurser och rollen som ingenjör. Och emellan de här två så kommer det komma ett nytt civilingenjörsprogram till nästa år där fokus ligger på matematik och en del programmering och en del grundläggande tekniska kurser då. Så det här är de jag skulle vilja tipsa om ni tycker att det här låter intressant. Så, men dags att avrunda och tacka så mycket för uppmärksamheten. Ja, och så lite frågor. Ja. Tack så mycket för den här föreläsningen. Den första frågan är om det räcker med optimeringslära för att lösa optimeringsproblem. Eller om man måste blanda in liksom etik och miljö och hur många variabler som faktiskt behövs i sådana här problem. Det är en jättebra fråga. För du har, om ni kommer ihåg den här bilden jag hade med matematisk modell och sen fanns det det här med algoritmerna och datorerna som gör beräkningar. Man har ju ett jättestort ansvar när man gör den här matematiska modellen. Dels de etiska aspekterna och vad det är man faktiskt föreslår för beslut. Det är jätteviktigt. Ja, spännande. Och är optimeringslära grunden till typ AI? Eller vart har vi det vidare sen? Ja, just nu pratar man ju väldigt mycket om AI. Det är ju det heta stora just nu. Och det här med att fatta beslut och använda optimering, det är ett jätteviktigt verktyg inom AI. Så på det sättet kan man se det. Men sen är AI också bredare än så. Okay. Ja, och den sista frågan är om man kan optimera avvikelser. Och liksom se att sådana saker som dåliga konsekvenser och så. Att man kan optimera vad är sämsta möjliga. Vad är det sämsta möjliga? Eller vad är det bästa av de sämsta? Eller vad... Ja, men det kan man göra. För då är vi inne på frågeställningen, vad är det jag vill min optimeringsmodell ska svara på egentligen? Och om din fråga då som du vill ställa till den här modellen är, men vad är det bästa av de sämsta eller sämsta av de bästa eller vad det nu är? Det är ju upp till dig som modellerar problemet då. Ja, men vad spännande. Då säger jag återigen tack. Och sen så vill jag påminna om den digitala mässan som ni kan komma in på via en länk som finns på hemsidan. Och där är det mest händelser just nu för att vi ska ta en liten lunchpaus här i föreläsningsrummet. Så jag hoppas att vi ses sen och om inte annat ha en trevlig dag.